Välkommen allihopa. Eh, jag ska gå igenom ett avsnitt som är väldigt nytt för er. Det handlar om logaritmer. Eh, er en bok, särskilt ni som läser matematik 2b, ja, då börjar man med den här ekvationen. 10 upphöjt x är lika med b. Eh, det betyder att logaritmer har någonting att göra med exp exponent, exponentiell ekon. Eh, eller funktioner också för den delen. Eh, så om jag har 10 och på till x eller lika med 1000 till exempel. Vi börjar med det enklaste, 100 till exempel. Då vet vi att, att för att lösa den här ekvationen så behöver vi att göra, med, behöver vi göra så här. att Det måste vara samma bas. Så att x är lika med 2. Den har ni gjort förut. Eh, och När kommer logaritmen då? Den säger, logaritmen säger så här. Om du har 10 upphöjt till x är lika med y. Den rutan i sidan 135 i eran bok exakt samma att säga så här. Ni har x är lika med log lg. Er bok använder lg men log använder andra. Er miniräknare, om ni har Kassi och fx9750 använder log. Det spelar ingen roll för mig. Lika med i betyder det. Det betyder så här är att om ni, har, om ni har tio som vi har gjort här. Det är exakt samma att säga så här. Den här är exakt samma att göra så, säga så här. 2 är lika med, eller x för den delen. Förlåt. x är lika med log av hundra med är bas tio. Det är jätteviktigt att skriva basen här därför att så småningom ni kommer att se olika baser som jag kommer att berätta senare. Så att x är lika med log ja, g av 10 upphöjt till två med det bas 10. Det vill säga 2x är lika med 2. Det var den som vi, vi gjorde här. Så man får exakt samma svar då. Ska vi titta en till exempel? Ett till. Så det heter så här 10 upphöjt till x är lika med 10. Och vi vet allihopa att när det finns ingen exponent så det är det lika med 1. Det vill säga om jag använder den som vi har nyss pratat om. Det vill säga om jag har x är lika med låg låg av 10 med det basen 10. Där är x är lika med, vi har exponentet där, lika med 1. Om vi ska titta på... Ska vi titta på Logaritmen och då, är en sidan Sidan. Uh, om jag säger så här, log av uh, tio. Vi låtsas att om, om de skriver inte så baset tio. är er tio. Jag skriver för så här. till. Är uh, hundra är det exakt samma att säga så här log av 10. Jag kan inte låta bli log, därför är jag van med den. Det vill säga, där är vår X nu. Det är vår X nu. Det vill säga log av 100 är 2, vår X. Några exempel till med, med log och, logarit och logaritmen. Till exempel log låg av 1000 är exakt samma att säga log av. Jag använder den här nu. 1000 är 10 och 7 till 3. Det vill säga min x måste vara 3. Den där exponenten där. En gång till. Om då jag har låg av 0,1 Det är det samma sak som log av en tiondel eller log av 10 upphöjt till 1. Exponentiell låg äh, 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 potens potenslagarna. Äh, äh, då har man minus 1. Det är samma sak att säga så här. Låg av 0,01. Där har vi låg av 10 upphöjt till negativ 2. Då har vi negativ 2. Den här är negativ 2. I den andra sidan så har jag sagt att låg av tio är ett. Det är jätteviktigt att man ska kunna den här, jag ska förtydliga här. Så, om vi har, jag använder namn, om vi har låg av tio, det är samma sak att det ska vara låg av tio och på ett till ett, så har vi ett. Den här, var log. den här är vår x-enligt, vår definition av exponenten. Vi ska titta några, några exempel till. Eh, I eran bok så har ni gått igenom den här. Vi skulle lösa den med tre decimaler. 10 upphöjt till x är lika med 18. Det betyder Vi måste leta efter x som säger det. Så vad vi kan göra är att vi tar logaritmen till, till den och den. Så Vi har log av 10 upphöjt till x Eller kan med log av 18. När ni har gjort den är det finns, det finns, om ni tittar på era formelblad. Det finns en logaritm, logaritm log som heter så här. Om jag har log av x och p till p. Jag hoppas att ni letar efter den här, lika med p log av x. Den här vill jag att så här början vill jag att vi ska använda den. Så den där, det är vår P och går tillbaka den. Så x log av 10 är lika med log av 18. I en bok, då har de inte visat den. Den gick de direkt här. x är lika med log av 18. I en miniräknare jag skulle visa den men jag har inte den just nu. Er miniräknare så hittar ni en som heter log. Så trycker den. Er miniräknare eh, Log. så kommer ordet log. Orton. Så kommer den 1,255 1,255 Ska vi titta på den här nu då. Som jag sa till er förut, så har vi log av av uh, x upphöjt till p, är lika med p log av x. Det är jätteviktigt den där. Um, det är den som ni kommer att använda mycket i den här kursen. Så om man läser den här ekvationen då så tittar man på eh, att vi ska befria x på något sätt. Så vi har multiplikation och vi har exponent. Och Det första man ska göra är att befria genom att förlösa multiplikation på något sätt. Så har vi den här nu då. 10 upphöjt till 2x eller lika med 5. Sen vi, be, vi har sagt, eller vi visade att låg av 10 är 1. Därför att det finns exponent 1 där. Så det är 1. Och sen vi kan använda den här vi ska tia, så, här, så, här, så här, 2x log av 10 är lika med log av 5. Det är den, den här som de, de har inte visat i er bok. De har skrivit 2x direkt. Den här är 1, så man kan kryssa den egentligen. Här kommer vad de har visat i er bok. Jag behöver inte tvåan an där, så det vill jag det är med 2. Två, med två. Där x är lika med log av 5 är enligt min miniräknare Det ska vara log av 5 dividerat med 2. Så har jag log av 5 dividerat med 2. Så har jag 0,349 därför att vi behöver tre decimaler. 0,... 349.